Alltså, Emma har bett mig laga mat och då sa hon så här, ta snabbmakaroner och köttbullar. Och det är väl okej, tänkte jag, va? Men sen jag kollade så här, vilken makaron är snabbast? Är det då snabbmakaroner eller är det liksom vanliga spiralmakaroner? Och så tänkte jag så här, för att göra det lite mer spännande, jag tog en köttbulle, en potatis och en potat. Så ska vi se vem som är snabbast helt enkelt. Och då tänkte jag så här, då säger jag, klara, färdiga, gå! Det tar lite tid. Det är en väldigt lång tid.